Jag ska bestämma den här exponenten. Här här då och här använder jag en annan potenslag som säger följande. att 3 upphöjt till 2 upphöjt till x. Det är detsamma samma som att säga 3 upphöjt till 2 multiplicerat med x. Så här kan jag skriva 2 multiplicerat med x. och På andra sidan så skriver jag 3 upphöjt till minus 14. Och Om nu 3 upphöjt till 2x är lika med 3 upphöjt till minus 14. Ja, då måste exponenterna vara lika stora. Alltså 2x måste vara lika med minus 14. Jag dividerar med 2 på båda sidor. Så får jag att x är lika med minus 7.